förstår dem. Bättre än hästar. Objekt. Ja, det är många. Här är mycket mer hästar. Ja, just det. Stinger. Här är grabbarna. Får de gå igång då? Man börjar bara röra grejer. Vad sa du? Den behövde kärlek den här. Den har inte fått så mycket kärlek. Nej, ja, men det är väl bra. Du är i alla fall medveten om det. Ja, ser du. Hej, den här videon handlar om service på den här åkgräsklipparen. En Husqvarna Rider 213C från 2018. Videon är gjord i samarbete med reservdelaronline.se. Och jag brukar köpa rätt så mycket från reservdelar online. Bland annat det mesta till min reparation och service av Husqvarna Rider 13 som jag gjorde förra året. Jag kan göra en liten länk där uppe. Därför blev jag ganska glad när de frågade mig om jag hade något projekt som jag ville ha hjälp med. Och som vi kunde samarbeta kring. Alla reservdelar i videon har jag fått ifrån reservdelar online. Eftersom den här videon kanske blir ganska lång så kommer jag dela upp den i lite olika delar. Kontroller, servicepunkter, motorservice och så vidare. Så vill du se del för del så kan du använda spellistan som jag lägger upp en länk till där ovanför. Vill du se hela videon så lägger jag också upp en länk där uppe så får du alltihopa på en gång. Innan vi börjar själva servicen så tänkte jag visa hur jag hittar information om vad som ska göras på olika servicer. Och då är såklart Google en vän. Och då börjar vi med att skriva Husqvarna, hur det stavas, Rider 213. Och du ser, då har jag tidigare sökt på Workshop Manual, det är alltså verkstadshandboken. Klicka där så finns det lite olika alternativ. Och jag tycker att den som är här från McCulloch är intressant eftersom McCulloch är ett varumärke i Husqvarna-koncernen. Så den är, känns som en officiell verkstadshandbok, workshop manual. Och den här är på engelska, man kan också hitta den på svenska från McCulloch sida. Jag går ner på service schedule som står här, eller service schema. Och här kan man se massor med olika information om vad som ska göras vid de olika typer av timmarna. Och ni kan se att på vissa står det kryss och vissa står det en rund ring. Och den runda ringen betyder att det finns instruktioner i den här manualen. Ibland så står det på ett kryss att instruktionerna är inte med i manualen. Och till exempel då när det gäller olja och oljefilter så är det inte med i manualen. Utan då går vi till Briggs & Strattons hemsida, för det är de som har gjort motorn, och klickar på ladda ner handboken. Och vi ska se, det är en Briggs & Stratton motor och den sitter i en åkgräsklippare. Nästa steg, modellnumret hittar ni på ventilkåpan. Jag visar en bild på det här, och jag har kopierat modellnumret, den heter 21R777135. Vi söker på det. Får upp lite olika manualer och då väljer jag den här Operators Manual som vi ser i mitten här nu. Klickar på PDF. Och då kan vi hitta massor av information om hur olika saker ska göras. Med tändstift, olja, oljebyte och så vidare. Så den kan vara väldigt intressant och nyttig. Och den här fanns den på engelska. Jag tror att det fanns på fler språk också. Bland annat svenska om man letar vidare lite där på Briggs & Strattons hemsida. Förutom de ställena så kan ni hitta lite information faktiskt på Reservdelar Onlines hemsida. Där har de något som heter blogg som vi går in på. Och här kan vi hitta lite information om service på motorsåg, gräsklippare, och i det här fallet så är det Anders Förråd som visar det här. Det är en väldigt bra
YouTube-kanal. Han jobbar mera med kanske lite mindre maskiner, men fortfarande intressant. Förhoppningsvis kanske jag kommer in på den här bloggen också så småningom. Innan dess så vore det ju såklart kul om ni går in på min YouTube-kanal. Det finns massor med information. Jag har gjort 424 videos. Ni kommer säkert hitta något intressant skulle jag tro. Så, nu fortsätter vi med servicen. Första delen av servicen kommer vara att testa så att allting fungerar och inspektera skicket på maskinen. Anledningen till att jag börjar med det är att då kan jag börja göra service med de delarna som jag har. Och hittar jag några defekter så kan jag beställa det på en gång så att själva servicetiden inte blir så himla lång. Först ska vi kolla säkerhetsbrytarna. På den här maskinen så ska den inte starta om man inte har parkeringsbromsen nere. Den ska inte starta om man har klippdäcket nere. Och det finns lite olika variationer på det. Men vi börjar först med att se. Ja, titta. Bromsen fungerar kan vi se också. Jag får ställa mig kanske lite mer slätt. Ja, vi provar så här. Okej. Vi börjar med att se om den startar utan parkeringsbroms. Det händer ingenting. Då provar vi att trycka ner parkeringsbromsen. Okej, den stängs också av om jag reser mig upp från sätet. Om jag har parkeringsbromsen nere och reser mig upp, då ska den fortfarande vara igång. Och den kan inte starta heller med klippdäcket nere. Parkeringsbromsen spärrar pedalerna så man kan inte åka fram eller tillbaka. Så då vet vi att switchen fungerar som den ska, bromsswitchen fungerar som den ska och switchen för klippdäcket på och av fungerar som den ska. Den verkar klippa bra, den driver bra, men jag kan höra någon typ av missljud här framifrån. Ingenting bak, ingenting i mitten, men någonting här. Det är något lager som jag tror är lite dåligt. Så jag ska plocka upp klippdäcket och kontrollera alla lager. Det låter bra. Hör ingenting här. Jag ser att knivarna är lite dåliga. De skulle nog behöva bytas. Hör ni? Där är det. Så jag tror den här behöver bytas. Och det här är en sån som är kapslat hela lagret så man får byta hela rullen. Men det är den som låter. Så han som äger den här maskinen, han sa det att han brukar tvätta klippdäcket, tvätta av det. Och det har säkert legat vatten som har kommit in i det här lagret här uppe. De här verkar bra.
sjukt bra system det där. Var alla kåpor bortplockade och nu hade jag tänkt att blåsa rent allting på den här Husqvarna-riden. Jag föredrar att inte använda vatten, för vatten brukar lägga sig in i lager och sånt och sen kan det rosta. Men hade det här varit min Husqvarna-rider, då hade jag nog blåst rent den med högtryck innan jag gick på med luft. Men jag vill inte riskera något, det är inte min maskin. Lite lunch och efter det perfekta väderförhållanden. Innan lunch blåste det så att det knappt gick att höra någonting. Och nu börjar det regna. Enligt prognosen skulle det vara 25 grader varmt och jättefint väder idag. Men ni vet hur det kan vara ibland med sådana där prognoser. Nåväl, jag har blåst rent från allt gammalt gräs. Gjort en kontroll. Knivarna behöver bytas i klippdäcket. I övrigt är det bra, bra lager. Bra remmar. Det lagret i spännrullen är dåligt. Det låter illa. Remmen som går fram här, den är bra. Remmen som går till mellanaxeln är bra. Lagren är bra i mellanaxeln. De här lagren är bra. Man känner den lite trög, ingen missljud. Remmen till transmissionen är bra. Och det lagret är bra. Det är lite låg oljenivå, om vi ska fylla på lite där. Så förutom, titta, fastnat. Förutom att den var väldigt smutsig så var den i ganska bra skick. Det var ett lager knivar som behöver bytas. Härligt ute.
De här är ju inte heller helt hundra, men jag tror att det får duga så länge. Hör att den här är lite sämre. Nu verkar vädret bra igen, men jag litar inte riktigt på det. Så jag tänker att jag ska köra in den här och göra lite motorservice inne i ladan. Och då passar jag på att köra den i 1-2 minuter ungefär för att få oljan lite varm. Jag tycker det låter som att varvtalet är väldigt lågt, men vi ska kontrollera det och eventuellt justera. Det här är en varvräknare som man bara sätter runt tänkkabeln. Så tänkte jag kan göra det och starta upp den, och så ser vi hur, vad är det för varvtal. Men det var lite krångligt att göra medan den gick. Man skulle trycka S1 och S2 för att aktivera den här, och den gick igång då. Ja. Och sen vira 3-4 varv runt tändkabeln. Jag vet inte om jag hade så många varv. Så vi får prova det. Nu provar vi att starta. Okej, den var ju faktiskt över 3000, 3030 tror jag den gick upp till. Så vi behöver inte göra några justeringar på varvtalet här. Jag har några kontroller kvar innan jag ska byta olja. Och det jag gör är att jag följer det här service-schemat som jag hittar i verkstadshandboken. Och vi är snart nere på byt motor olja här nere. Men vi ska kontrollera till däcktryck och parkeringsbroms. Däcktrycket ska vara 0,6 bar runt om. Mm. Inte för lite. Styrvajrarna ska gå att röra 5 mm för hand. Känns bra. Vi testar parkeringsbromsen också. Jag har kopplat ur hydrostaten där bak, så det enda som bromsar nu är själva bromsen. Okej, okay, så då går ni upp på vinden och hämtar en slang av lagom sort och monterar på här. Och den ska vara i lagom längd. Jo. Ha. Så lång ska den vara. För att få ut oljan ur det här så ska man vrida den och dra ut den. Det är någon slags snabb koppling. Medan oljan rinner ska vi kolla lite vad vi har fått ifrån reservdelar online.
olja från Husqvarna. Oljefilter. Bränslefilter. Förfilter till luftfilter. Det tror jag inte behövs. Eller? Nä. Det här ser rätt ut i alla fall. Den här är till tusan. Vi var inte riktigt säkra på filtrerna. Jag tror att det här är till någon annan. Och tändstift. Gummiduker du har hemma hos Dennis. Jag har kontrollerat att det är rätt kvalitet. Den här är högre kvalitet än det lägsta som rekommenderas. Och det är som du ser en Husqvarna olja det här. Så det här är ju mycket lättare om man snabbspolar allting. Så. Då kommer man till den ständiga frågan. Ska oljenivån kontrolleras genom att bara lägga ner den? Eller ska man skjuta om? Det vill säga, man kan ju göra så eller så. Det är lite olika. Då är det bra att kolla verkstadshandboken. Jag tittar här i verkstadsmanualen här då. Ta bort oljestickan och rengör. Och sen installera och tighten, alltså skruva åt den. Så att vi ska ner och vrida om. Och sen kontrollera. Perfekt. Det var första gången faktiskt.
när man byter tändstift, då är det bra att kontrollera att gängans längd är samma och att det är samma typ av gängor. Även om man har beställt och vet att man har en duktig leverantör, så är det alltid bättre att dubbelkolla. Det är också bra att kontrollera hur stiftet ser ut, om det är oljigt eller väldigt sotigt eller så. Så kan det betyda att det är något fel med motorn, men det här ser ju väldigt bra ut. Rätt moment är 20 Nm här. Hörde ni? Ja, det är okej. Jag tyckte den oljan såg låg ut, men man ser här finns det ju en streck, ett streck, så det ska vara okej. Den enda smörjpunkten på de här moderna riderna är här. Och det är alltså under motorn och det här till remspännaren. Han som har den här maskinen, han sa att nej, den gick inte att aktivera. Så han har smort här, men jag ska lägga lite smörj ändå. För det är det som brukar hända när det inte finns någon fett kvar där. Då kan man antingen inte slå igång klippaggregatet eller slå ifrån klippaggregatet. Smörjpunkten är här nere och det är på höger sida av maskinen. I färdriktningen som man alltid anger på maskiner och fordon. Nu kan vi sätta tillbaka alla de här plastskydden som jag hade inte satt tillbaka på min maskin, men det är ju inte min maskin. Innan jag sätter tillbaka locket här så tänkte jag, det här ser ju lite konstigt ut, ska den bara ligga så här? Den verkar ju sitta fast här. Men sen bara in under. Mm. Jag tycker att kabeldragningen är lite sådär. Jag vet inte om man ser det, men det är som en skyddshölje i svart plast här. Men den går inte runt den skarpa kanten här. Så. Så här är det ju en skarp kant. Och där borde ju den här plasten vara, men det var den inte. Nu är den ju det, så det kanske blir bättre. Vad gör det här skyddet? Ingenting. Mm. Okej. Okay.
ta bort den här för att det blir lite lättare då. Det har blivit dags att kontrollera inställningarna på klippdäcket. Och på det här klippdäcket så kan man kontrollera tre olika saker. Det första man kan kontrollera, det är höjden på klippdäcket när man har det i olika lägen. Man kan också kontrollera hur mycket vikt som ligger på de här hjulen. För det finns två stycken fjädrar i bak och ju hårdare man spänner dem desto mer avlastas det här klippdäcket, det vill säga det rör sig lite lättare över gräsmattan. Nackdelen med att avlasta för mycket, det är att man flyttar över vikt på framhjulen och i det här fallet när det bara är bakhjulsdrivet så kommer man få sämre drivkraft där bak. Det kan också bli så att klippdäcket börjar att studsa om man har lite ojämn gräsmatta. Det tredje man kan justera på de här klipparna, det är parallellitet. Och det är alltså, om vi tänker oss att det här är framkant på klippdäcket så kan man justera fram och bakkant. Och eftersom en kniv sitter här framme och två knivar lite längre bak så måste det där vara rätt injusterat. För att kontrollera parallelliteten så ska vi mäta den här delen, alltså kåpan. Och då ska den främre delen vara 4-6 mm längre ner än mittendelen där i bak. 3 cm. Ja, det är ungefär 3 cm här i bak också. Om jag skruvar åt det här hållet så åker den ner i bakkant och det vill vi inte. Andra hållet. 3 cm. Nu börjar det likna något. Nu har vi 3 cm här och 3,5 där. När det gäller höjdinställningen på klippdäcket, då ska man ha den i första läget. Sen fäller man ner och då ska det vara 2,5 cm mellan kniven och marken. Det kan ju vara lite svårt att kontrollera eftersom då måste man lägga klossar som är exakt 2,5 cm under och sen göra justeringen och hålla på att titta på det. Så det jag tycker man ska göra är att man har klippdäcket i uppfällt läge och sen så sätter man klipphöjden i serviceläge och så kontrollerar man den främre stången.
den lätt gå förbi. Jag kan justera upp klipphöjden lite granna, men inte för mycket, för då kommer inte den här stången gå förbi i serviceläge. Här sitter justeringen. Jag skruvar åt den övre muttern så att den drar i den här stången och då ökar klipphöjden. Men först måste jag lossa den undre muttern som håller emot. Jag har fått ett till litet paket här. Det är ju hur bra som helst. Man bara säger vad man vill ha så kommer det. Men det är sändigt. Made in USA. För att plocka bort knivarna så kan man göra på lite olika sätt. Antingen så kan man använda ett träblock så här och låsa, och det är precis vanlig gänga på de här. Eller, vilket jag föredrar, är att man använder en muttermaskin. Kolla att de här stiften sitter som de ska. Byt skruven här också när ni ändå håller på. Ibland brukar stå upp och ner på de här. De gamla var 15 och de nya 16. Den här delen ingår inte i servicen, men jag tycker ändå att det är vettigt att göra det, framförallt när man har en sån här ny fin rider. Ser, det har redan börjat sätta sig här.
Det jag vill göra är att jag vill plocka bort hjulet och smörja axeln. Jag hade otroliga problem med en gammal rider som jag haft. Där hjulet satt fast ordentligt. Så jag tänkte att det här får bli lite förebyggande. Men ja, det behövs lite mer våld kanske. Ja. Lägg inte tillbaks tandborsten i skåpet. Det spår som ni ser här, det ska passas in till en kil som är här inne. Och på den här fälgen så verkar det vara en fast kil, ni ser märket där. Det kan också vara en lös kil och då finns det en risk att man tappar ut den när man håller på och jobbar. Så då se till att den kommer i, annars så driver inte hjulet. K1 är uppåt och den är neråt. Det är superviktigt tycker jag. Så nu gör jag det här på alla fyra hjulen och sen är det dags för lite provkörning. Kolla, det här är fint. Kullagrade hjul. Inte någon plastbustningar eller skit. Kan andra tillverkare lära sig av. Sitter redan bra. Om hjulen inte sitter så hårt så tycker jag att det här är bästa metoden. På med en sån här rörklammer. Så jag fick inte av vänster framhjul och vänster framhjul är nästan alltid värst för att alltså knivarna snurrar så här och då kastas det ut en hel del gräs på insidan av vänster framhjul och antagligen fukt och sånt där. Så jag ska fixa en bra rostlösare och så om man går på och sprayar lite grann här då kommer det säkert lösa upp sig så att man kan få av hjulet. Men jag fick inte av den med min enkla avdragarmetod. Och jag har inte tid att hålla på och börja värma och så. Jag behöver egentligen inte av hjulet. Men om du har en ny Husqvarna Rider. Bort med den kåpan. Bort med den där segersäkringen och brickan. Och sen ta bort hjulet och lägg på någon typ av fett. Det kommer att göra så mycket enklare i framtiden. Ni har sett service på Husqvarna Rider 213C. Och jag hoppas att ni tyckte om den. Det återstår egentligen bara att byta det här spännhjulet i fram som låter lite illa. Men det var tyvärr restmonterat så att jag kommer få ta det lite senare när det kommer. Det är fortfarande inte akut. Jag skulle tro att de allra flesta inte ens kommer märka att det där är dåligt. Vad det gäller svårighetsnivån på det här så tycker jag att det är relativt enkelt. Och det finns ju både verkstadshandbok och videos nu då på YouTube. Att titta på om man har några funderingar. Men det går ju också bra att ställa frågor. Det tycker jag alltid är kul när det kommer in lite frågor på YouTube.
ett stort tack till Reservdelar Online som fixade alla reservdelar till den här klipparen. Och jag kommer lägga in en lista med alla reservdelar som användes så att ni lätt kan hitta det på Reservdelar Onlines hemsida. Nu återstår bara att provklippa hela min gräsmatta med ägarens tillåtelse givetvis. Och ja, tack så mycket för att ni tittade. Hej! Reser mig upp, då ska den fortfarande... Oj, jäklar. Om jag har... Sätta upp en liten länk där uppe. Och... där uppe. Ja. Och sen så... Den blir ju ett fel håll. Okej. Okay.